Noret, badstranden. Då påbörjar vi stadsvandringen som kallas Noretområdet, badstranden, och vi går längs Sörbyvägen. Här finns många fina gröna ytor. Vi går efter Sörbyvägen. Då var vi vid korsningen Sörbyvägen-Åkervägen och vi beger oss ut på Rislidenvägen. Då var vi i korsningen Rislidenvägen-Åkervägen. Här har vi då badstranden i Norsjö. Då vänder vi vid badstranden och går upp efter Rislidenvägen för att se Noretområdet från andra sidan.